Så, vi har kommit till en kvällens sista paus skulle jag tippa på. Vi spelar ner 40 spelare ikväll. Vi har 44 kvar, du är kvar Thomas. Hur känns det? Känns fantastiskt kul. Ja. Hur har spelet varit de senaste timmarna här? Ja, det blev lite mer extra. Det var ju konstigt spel. I bubblan höll ju på i en och en halv timme, 1:45 tror jag. Det kommer 10-10. Där chiplinen med mitt bord med två positioner efteråt, så det var lite kämpigt. Så jag blindade i princip ner mig från 55 ner till 25 på en och en halv timme där. Ja, just det. Ja, det var segt alltså. Det var en hand i kvarten liksom. Jag fick inga händer, jag kunde inte göra någon move heller liksom. Nej, det kändes så. Men sen då så var jag nere på 23 någonting där, då bubblan sprack om man säger så. Och då började man ju spela lite och då hade jag lite flytt på några händer och har fortfarande flytt tycker jag. Så jag försöker vänta ut lägena. Det var en ganska rolig kommentar från en engelsman. Jag hörde att han var från London. Du re-raced honom en gång, sen re-raced honom igen. Vad sa han då? Ja, respekt sa han bara. Från fotbollsplan. Han var Liverpool-fan så jag hade väl gjort några mål på honom någon gång. Så han kommer ihåg det. Ja, det är härligt. Finns det något hos dig? Alltså, du har en jävla vinnarskalle. Och sen har du en bra, kan man säga, pokerkondis. Alltså, du har ett jävla tålamod. Ja, det tror jag. Jag är ju norrlänning så jag är ganska lugn av mig. Jag har inga problem att sitta och tålamod har jag, så det är inga problem. Nej. Men du har ändå spelat lite mer nu än vad du gjort tidigare i turneringen, stämmer det? Alltså, har du hittat något mer, lite mer tryck? Jo, det har jag också, absolut. Det lär mig hela tiden som sagt var. Och, jag har ju inte fått så bra kort under den här turneringen. Utan jag har lirkat mig fram och tagit situationerna och försökt utnyttja dem faktiskt. Och det har ju funkat bra den här gången. Okej, då kör vi en timme till kanske, eller en halvtimme till, så är fyra ut och så vilar vi, så kör vi hårt imorgon, eller hur? Jag hoppas att det är bland de 40 imorgon, det vore jättekul faktiskt. Okej, lycka till. Okej, tack så mycket.